Grattis Kira, du fyllde 18 år häromdagen. Mm, tack. Och vad hände idag då? Jag fick körkort. Ja. Därför sitter du i Skoda nu? Ja. Och vart ska du köra nu då? Tjalko! Ja, men då åker vi iväg då. Vill du köra? Ja. Okej. Okay. Har du förresten kört Skodan tidigare? Jag har du kontroll? Absolut. Bra. Hur ser det ut här då? Det ser bra ut. Tycker du att sortimentet räcker till? Ja, någorlunda. Bra, lägg mig till. Kan du få mig att gratulera till festdagen? Tack. Nej, 3 euro. Jaha, var är vi nu då? På posten. Vad ska vi göra här då? Rösta i Europaparlamentsvalet. Vet du vem du ska rösta på? Ja. Bra. Ja, du kan berätta vad som är. Jag har fått körkort. Och nu ska jag byta lite som gäller utanför Åland också.